Ja, vi hade Lotta, Linda. Vem hade vi mer efter? Hanna hade Ulrika och Elin slutade ju då. Men hade vi verkligen? Hon var ju mer som... Ja, hon var ju mer. Okej. Nej, det är inte alltid helt lätt att hålla reda på vilka lärare som man har och vilka lärare som man har haft. För Bolidenskolan är bara en i mängden av alla skolor där lärare kommer och går. Siffror som SVT beställt från Statistiska centralbyrån visar att var fjärde grundskolelärare, alltså en av fyra, byter jobb varje läsår. Och att en av fyra lämnar drabbar förstås de elever som behöver ha kontinuitet. Välkomna hit, Märta Stenevi, språkrör för Miljöpartiet, och välkommen också Johan Persson som är partiledare för Liberalerna. Jag var fjärde lärare byter alltså jobb varje år. Hur reagerar du när du ser de här siffrorna, Märta Stenevi? Men först och främst för att det här drabbar ju eleverna otroligt hårt. När de hela tiden får byta vikarier, när de har lärare som inte känner dem, som inte vet vad de har för behov. När vi pratar om att varje barn ska få den hjälp som man behöver i skolan, så blir det naturligtvis oerhört svårt ifall inte lärarna känner eleverna. Så att jag tycker att det är en väldigt allvarlig situation. Och du, om jag förstår det rätt, så ser du det här som ett symptom på den situation som svensk skola befinner sig i. Och ur Miljöpartiets perspektiv, vilka är de största problemen för svensk skola? Jag skulle säga att det finns många problem, men tre saker sticker ut extra mycket. Det ena är ju arbetsvillkoren, arbetsmiljö och arbetsvillkor för lärarna. Sen den stora ojämlikheten mellan olika delar av Sverige, mellan olika delar i städerna, hur barn får sin utbildning. Och sen har vi marknadsskolan, det faktum att vi har ett system där pengar flödar ut ur skolan, där de resurser som vi ser att vi vill ha i skolan inte går till våra barns utbildning utan istället till börsbolagens utdelning. Johan Persson, om vi börjar med den här siffran, en av fyra byter jobb varje år. Vad tänker du? Nej, men det är allvarligt. Elever behöver ju kontinuitet, och det här är ju ett uttryck för det faktum att det är för få lärare som vill jobba i skolan. Det finns tiotusentals lärare som gör något annat idag som borde jobba i skolan. Och det är ett uttryck för att det är en ganska stor oordning som gör att lärare, trots kanske lite bättre betalt på senare år, känner att det är inte värt detta. För det är för stökigt i klassrummen, det är för mycket konstiga föräldrar som trycker på. Och man upplever situationen som väldigt, väldigt jobbig. Så att det här kräver enorma satsningar, och inte minst på de skolor som har det allra tuffast. Det är kanske de pedagogiska utmaningarna som störst. Och det är därför som Liberalerna budget efter budget lägger på enorma miljardbelopp för att se till att man investerar i skolan. För allting börjar ju med en bra skolgång. Det är ju nästan svaret på alla samhällsproblem faktiskt. Och det är de flesta överens om är att det är mycket som bör göras. Men frågan är då vad det är svårare att komma överens om. En av de stora debattfrågorna just nu, det handlar om friskolor. Om de ska tvingas blanda sina elevgrupper i högre utsträckning. Och en annan fråga är fortfarande vinsterna. I helgen var det valupptakt för både Miljöpartiet och Liberalerna. För Liberalerna var skolfrågan huvudnumret, och skolfrågan är den fråga där Liberalerna har sitt starkaste sakpolitiska stöd bland väljarna. Liberalerna föreslår nu en friskolereform. Här finns det en längtan efter att slå fast att vi ska ha kvar friskolorna, men de ska få jobba i en annan miljö. Det ska vara svårt att göra snabba och enkla klipp på skolverksamhet. Här gör Liberalerna en helomvändning och börjar ifrågasätta vinstuttag i friskolor. Kanske tror man att partiets tidigare försvar av vinstuttag är ett skäl till att partiet tappat mark bland väljarna. Miljöpartiet har enligt Novus lägst förtroende bland alla riksdagspartier i skolfrågan. Miljöpartiet är ett av de partier som hårdast motsatt sig vinstuttag i friskolor. Partiet har också pekat ut mer resurser till utsatta skolor som ett av de viktigaste åtgärderna för att minska segregationen. Om vinstfrågan är en av två heta skolfrågor, så är en annan frågan om hur man ska blanda upp elever med olika bakgrund och förutsättningar. Orättvisa köer innebär att platser paxas på förhand och leder till att många barn aldrig ens får en chans att välja.
Regeringen vill ha bort kö som urvalsmetod och att skolan aktivt ska verka för en ökad allsidig social sammansättning bland eleverna. Det har väckt frågor om vad som händer med de elever som inte får plats i den skola man vill att gå på. Oppositionen till höger har tolkat det som att elever ska kvoteras bort på grund av sin bakgrund. En vantolkning enligt regeringen. Men regeringens förslag ser ändå ut att falla i riksdagen. Kvarstår gör ändå frågan om hur man ska öka likvärdigheten mellan olika skolor i landet. Två av de största frågorna just nu i skolans värld. Och Johan Persson, om vi börjar med det där med vinsterna, så har ni svängt helt. Varför det? Ja, men vi tycker det är dags för en ny friskolereform. Vi tror att friskolorna ska vara här för att stanna. Vi har haft 30 år av frihet att välja för föräldrar. Och i Sverige är det så unikt att man får välja skola oavsett plånbok. Och varför så är det länder. Just när det gäller vinsten? Ja, men för att jag tycker att det finns exempel på skolor, uppenbart, som jag inte minst skolinspektionen har stängt, som har varit för dåliga. Det har tagit för lång tid. Då har vi sagt så här att det är orimligt att man kan ta ut vinster om det ens blir något överskott om man inte har en bra kvalitet. Så nu jobbar vi med detta och jag träffar i veckan företrädare för lärarfacken. Ja, de ska ju bli ett nu. Men jag träffar dem för att diskutera hur det här ska gå till för att ge ett tydligt besked. Hur är tanken då? Vad är det ni tänker? Ja, dels ska det vara så att inte någon utdelning överhuvudtaget om det inte finns en bra kvalitet. Men också kanske se till att skolorna är bättre, så har bättre eget kapital så att de inte ska behöva läggas ner mitt under en termin. Det är ju helt otänkbart. Och kanske ytterligare andra begränsningar som markerar hur mycket elevhälsa ska finnas, hur ska det se ut vad det gäller bibliotek, vad det gäller klassrum och vad det gäller lärartäthet. Vi är beredda att försvara valfriheten för människor i Sverige. Friskolorna har tillfört väldigt, väldigt mycket under många år och det ska de få fortsätta göra. Märta Stenevi, det här låter ju som något som ni skulle kunna göra upp med Liberalerna om. Vad tänker du om det Johan Persson säger? Än så länge är det väldigt, väldigt oklart vad Liberalerna vill i den här frågan. Men för oss är det otroligt viktigt att barn kan välja skola, men att skolor aldrig kan välja bort barn. Och då måste man förstå grundläggande marknadsekonomi innebär ju att om du ska ta ut vinst ur en verksamhet, då kommer du att se vilka av dina kunder, eller i det här fallet elever, är lönsamma, vilka är det inte, och välja bort de som är olönsamma. Och det är precis det här som har hänt i skolsystemet nu, att vi har företag i skolan som väljer bort olönsamma elever. Och det är fullständigt oacceptabelt. Men man tar det med vinsterna som Johan Persson inne på. Ser du någon förutsättning för att ni två till exempel skulle kunna hitta varandra? Om Liberalerna är beredda att ställa sig bakom ett vinstförbud och därmed att vi stoppar marknadsskolan, så självklart är vi beredda. Vi tar alltid gärna emot hjälp att stoppa marknadsskolan. Men däremot så får vi att hitta en jättekomplex modell med en massa olika parametrar där man fortfarande inte förstår den grundläggande premissen. Ett företag kommer att drivas av ett vinstintresse och därmed välja bort de kunder som är olönsamma. Barn ska inte vara produkter i en marknadsskola, utan vi måste tillbaka till att varje barn i vårt land har rätt till en god utbildning. Och barn ska visserligen kunna välja skola, det tycker vi, men skolor får aldrig ha rätt att välja bort barn. Vad säger du om det resonemanget? Nej, men jag delar helt den uppfattningen, för det är väl självklart så att vi måste ha ett mycket tajtare och stramare urvalssystem. Fler ska uppmuntras att välja, och det har ju Liberalerna pekat på, att vi ska ha max ett års kötid, man ska ha central antagning så att alla uppmuntras att välja skola. Och sen så får man använda av andra instrument. Det kan vara syskonförtur och så. Det kan vara musikinriktning, så kan det vara sångprov. Det förekommer idag, det är inte så konstigt. Och för oss kan man gärna ha matematikinriktning. Det viktiga är ju att det finns en mångfald här som är värd att försvara. Alltså, problemet som vi har i svenska skolan är att det är för många skolor som underpresterar. De har för tuffa förutsättningar. Det är elever som har gigantiska utmaningar och kanske föräldrarna också. Då måste man investera i de skolorna. Det hjälper inte att säga att ni som har valt en skola här, ni har gjort fel. Friheten att välja innebär ju att alla människor i Sverige, föräldrar, kan oavsett inkomst eller plånbokens storlek göra ett val för någonting som är viktigt. Man har betalt massor av skatt genom åren och nu så ska barnen gå i skolan. Då får jag en makt att välja istället för byråkrater och politiker som Märta Stenevi. Och Märta Stenevi, och du verkar då kunna nå varandra.
eventuellt lite längre fram i den här diskussionen. Men just då, det som du är inne på och det som du också är inne på, det handlar ju om vilka elever som de här skolorna tar emot. Och då kommer man ju till den här frågan då, som handlar om det som kallas social sammansättning. Och regeringen då, de efterlyser en mer allsidig social sammansättning i sitt förslag som ni står bakom. Hur ska då framöver, om det här förslaget skulle vinna, en sån där klass med en mer allsidig social sammansättning se ut? Men om vi ska bryta skolsegregationen så skulle jag säga att det absoluta första steget till att göra det är att satsa på skolan så att varje skola i Sverige är så bra att varje förälder vill placera sina barn där. Ingenting annat duger. Vi kan inte ha skolor som är så mycket sämre än andra att man tar sina barn därifrån. Utan det är det mest grundläggande. Och då är det också oerhört viktigt att de skattemedel vi satsar på skolan, och vi kommer att vilja satsa mycket pengar på skolan under Men vi bara kommer till det med den där allsidiga sociala sammansättningen. För jag vill att vi ändå får ett svar på det. Hur ska en sån klass se ut framöver med det här förslaget jämfört med hur det ser ut idag? Det ska vara en klass med barn. Vi har barn i hela det här landet som alla förtjänar en utbildning oavsett var de växer upp, oavsett var de kommer ifrån, oavsett vilka deras föräldrar är, och de förtjänar en likvärdig utbildning. Då måste pengarna gå in i de skolor och varje barn får utbildning utifrån sina förutsättningar. För barn är olika, djupt olika, och de behöver olika resurser för att få sin utbildning. Då kan inte sen pengar istället gå till börsbolagens utdelning utan ska gå till barnens utbildning. Och vi behöver gå in och ta ett mycket större ansvar från staten för finansieringen. Jag ska släppa in Johan Persson på just den här frågan när det gäller allsidig social sammansättning, något som du har reagerat på. Alltså, då vill jag bara säga att det här med statlig finansiering, det är ju självklart. Det är ju viktigt att staten tar ansvar för skolan i Sverige. Det har ju Liberalerna drivit i 20 års tid. Det är ju helt orimligt att man ska ha de skillnader i skolpengar som finns mellan Lund och Lindesberg till exempel, eller var du vill i Sverige. Det är ju därför staten ska ta huvudmannaskapet i den delen och för de kommunala skolorna. Men om man låter människor välja, oavsett bakgrund, man kan ha invandrat i Sverige, man kan man har akademiska föräldrar, man har inte akademiska föräldrar. Barn och föräldrar som får välja, då leder ju det till en mångfald i sig. Det är ju det som är tanken, men det är klart, är för många skolor för dåliga, då är ju jag och Märta Stenevi rätt i den delen. Det är där vi ska sätta in stöten. Det är inte ett problem att någon väljer en skola. Men vad har du för problem med själva förslaget då, när det gäller den här allsidig social? Nej, men ingenting. Jag tycker det är önskvärt. Men tittar man i många städer där det finns friskolor så är ju de i sig en integrationssamverkan av stora mått. Dit söker sig kanske barn från hela kommunen för att gå i skolan. Man har olika bakgrund, föräldrarna är olika saker, och det unika i Sverige att här kan alla gå oavsett plånbok. I andra länder står du bakom det förslaget, menar jag, med att man ska liksom tvinga friskolorna? Verkligen, vi ska ju inte tvinga någon annan än att skolorna ska ju ta emot. Man får ju inte diskriminera, det är ju olagligt. Men man får ju ha en profil som säger att håller vi på med matematik, ja, då är det ju lite diskriminerande mot de som inte är så bra på matematik, självklart. Har vi en profil på att sjunga sång som det finns på vissa skolor, då är det en diskriminering av de som absolut inte kan ta en enda ton i unga år. Då ska man ha musikskola, musikklasser ändå, men man får ju tillåta ha profiler, och dit söker sig då ungdomar med viss talang från helt olika bakgrunder. Det skapar ju en mångfald. Men om barn ska kunna välja skolor, då måste alla skolor ha tillräckligt hög kvalitet. Och det vi har sett idag är alldeles för många av friskolorna, det är hur man faktiskt väljer bort barn och hur man också arbetar med glädjebetyg och inte följer de nationella proven. Så att vi måste få bort vinsterna ur skolan, stoppa marknadsskolan. Då kan vi börja arbeta på allvar tack med en jämlik skola. Tack så mycket, Märta Stenevi, och tack så mycket Johan Persson också för att ni kom hit ikväll. Och det här förslaget då om en allsidig social sammansättning, det tas i riksdagen och röstas om ett par veckor. Kristoffer.